Är det coach eller? Ja. Slag höger! Stockholm! 10. Skåne. 10 Skåne. Nej, taxar Stockholm! Nej, taxar Stockholm! Andra sväng! Anton! Vänta. Gå nu! Han är uppe i ämnet. Han är i ämnet. Upp och skjut ämnet. Mer. Upp. Mer. Han är borta. Hur många taxar? 10. Hur många taxar? Fredde! Hur många taxar? Var går han? Anton! Du är själv David! Du är själv, ni är 1 mot 1! 1 mot 1! 1 mot 1! Spelar på vänster sida. Han står och pottar. Han kommer på vänster igen. Han är på vänster. Spela vidare! Vänster. Bara vänster. Han kommer på höger. Han är tillbaka på vänster. Bara vänster. Han är borta. Ja. Yes.